Välkommen till denna video. Okej. Ja, som ni har sett så har jag denna fredagsmorgonen ätit en god frukost. Jag har sen sorterat mina rensade kläder. Och jag har faktiskt kört lite miniträning här hemma. Nu har jag i alla fall precis duschat. Jag står här bara i morgonrock. Men det är dags för mig att ta tag i alla to-dos denna fredag. För att också ikväll så har jag mina tjejkompisar bjudna över hem hit. Och vi ska dricka bubbel, äta lite snacks. Och de ska få välja fritt av min slänghög. Eller alla kläder jag har rensat nu ska de få plocka vad de vill ha innan jag skickar iväg kläderna. Så vi ska göra det till en lite rolig grej. Vi ska dricka bubbel och ha kul. Och så får de ta kläder. Så att därför måste jag rensa lite mer idag. Jag måste sortera så att det ligger framme snyggt. Sen måste jag också handla bubbel, snacks och lite mat. Så att jag är en bra hostess. Snälla, snälla. Och kanske städa lite i hemmet. Och ja, och sen måste jag jobba lite idag. Jag tänker att jag ska spela in en mukbang och lite sånt där. Så att let's start this Friday! Woohoo! Så hörni, nu är jag på väg. Jag är på väg och ska hämta sushin som jag ska spela in en mukbang till lunch idag. Men innan det så ska jag bara förbi Coop och köpa ett torrschampo som jag behöver till mitt hår denna dag. Tralalala. För jag tränade och duschade ju, men jag tvättade inte håret för jag tvättade det igår. Men jag känner ändå att torrschampo behövs om det ska vara fräscht och snyggt hela kvällen. Slow a little down, it's what you said. I'ma get it all up in my head. White t-shirt, blue jeans, I can never get enough of you. Bright sneakers on, getting ready for a flashback. Done! Nu åker vi till sushi bar och hämtar upp min lunch. Så nu är jag framme, ska gå in och hämta sushin. Men jag tänkte bara fixa håret lite nu, för det känns lite äckligt efter att jag har tränat allt. God. Så. Nu är jag hemma igen och jag tänker att jag sätter mig direkt ner och spelar in mukbangen, för jag är också hungrig på lunch, så det blir perfekt. Men ja, vi ses efter jag har spelat in den videon. Så nu har jag spelat in mukbangen och jag har suttit och redigerat lite, men jag måste åka iväg och börja handla och fixa och dona inför ikväll. Och Elin ska följa med och hjälpa mig. Så att vi plockar upp Elin och så börjar vi tagga fredag, fredag, fredag. Woo! Här har vi henne, här har vi henne. Välkommen in i bilen. Vilken fin väst du har. Tack. Love it. Yeah, coming in, flex, I just wanna win, LA BB, who we running with, 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, state your name, B,
been dope on flame. I just switched the lane. Okej, så nu är jag och Elin inne på Coop och handlar lite plock och mat ikvällen. Vi har tagit en salig blandning av typ skark och snittar och bröd. Alltså jag vet inte ens vad det blir. Och så har vi varit på systemet och handlat alkohol. Okej, vad ska vi ha för kex? Ja, så grillet. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping and base. Slab on everything. Swimming, you say. Okej, nu är vi hemma och det är dags att plocka upp allting och try. I don't know. Let's. Yes. Okej, nu ska jag gå igenom mina jackor och bestämma mig vilka som ska få vara till slänghög till ikväll till mina kompisar eller vad som ska behållas. Och jag behöver Elins hjälp. Många gånger använd. Jag fick ju när jag var i Paris. Ja. Vad tycker du var så här? Ärligt. För du vet, jag kan inte ta beslut. För jag är samma. Nej, jag vet också. Jag. Börja förbereda röror till ikväll som jag ska ha till plocket. Ja, okej. Elin sitter här och kollar igenom lite kläder och fixar. Bessie ska iväg och snart är det tjejkväll! Woo! Skittaggad! Jag har gjort en tonfiskröra, alltså fy fan vad gott. Och en röra med så här rödlök, mozzarella och tomat. Ja, det här ska in i kylen och ja, vänta. Så, nu är klockan typ 5 och gästerna kommer runt 6. Så att det är dags att börja fixa sig, lite smink och så. Så då kör vi. Remember those days, those L's, I couldn't sleep right now. I get paid, vacay, I'm staying peace. I'm breaking the blues over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need that energy around me. I just need sun, you're so cloudy. Så har ni sminket är mer eller mindre på plats. Nu är det på håret. Men jag kommer nog ha det så här. Men fixa till det och fräscha till det med torrschampo. Så att det jag vill berätta är att den här videon är faktiskt samarbete med Baptiste. Som är ett torrschampo som man använder när man har lite fettigt hår. Eller behöver bara fräscha till det. Det som är så himla bra med Baptiste är att det är billigt. Finns på typ alla affärer. Och det fungerar verkligen. Man får effekten man är ute efter. Och jag har ju använt Baptiste nu under hela dagen. Jag har flygit och flängt med alla mina ärenden. Det är perfekt med torrschampo när man är stressad. Inte hinner tvätta håret. Som jag ska ha gäster alldeles strax. Jag behöver bara en liten snabb touch i håret. Så då, recommend fucking Baptiste. Kostar typ 49 kronor på Coop liksom. Hur bra? Nej men alltså, va? Det blir ju skitsnyggt. Man får också lite, typ ens utväxt försvinner. Så jävla nice. Glöm inte att borsta ut det så att det inte ser, vad heter det, pulvrigt ut. Lilla, har du torrschampo? Ja, vänta lite. Okej, så. Nu har jag piffat till mig med lite torrschampo. Perfekt när man är stressed on the go. Nu ska Elin också låna för att tjejkvällar, tro mig, alla kommentarerna. Funkar för alla, det ser väl jag. Och alltså den luktar så jäkla gott. Ja, vad är det här? Hallon och... Typ. Men bara, ja, blush. Det är en blush. Nej men det står ju det luktar... floral och flirty. Ja, men typ fruktigt. Skit nice. Det luktar lite hallon. Baptiste for the win, yay! Okej, så hörni, jag och Elin har hållit på att fixa klart nu. Jag har bytt om. Det blev den här skinntoppen från Ivor Avel och mina blåa jeans från Mad Lady. Håret, det sitter kanon. Tänt ljus har vi gjort. Här är ju klädhögen för att mina kompisar, alltså jag vet, jag önskar att jag kunde stå upp där bättre. Men jag skiljer lite på Elin för hon har gått igenom. Men när alla tjejer kommer ska de få gå igenom vilka kläder de vill ha innan jag skickar iväg dem. Här har jag fixat lite snacks. Här har vi lite snittar, lite chips, lite brie, lite skinka, chips igen, bröd. Vi ska göra pizza, vi ska göra skagenrörs, snittar. Jag tror det är det. Ja. Så, nu har de första gästerna kommit. Woo! De har redan börjat gå igenom högen. Så att nu händer det grejer. Och här rörorna. Och så, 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 så. Det här blir bra, det här blir bra. Och lite bubbel, ja, ja, ja.
Här tas vi kläder. Här kan jag se Lindy. Jag kan ju komma långt. Ja. I'm going out my mind. Give me some directions to get to you. To get to you, ain't gonna waste my time. I know that we got connection. I think about you. You're on my mind. On my mind. On my mind. Yeah, I'm going out of my mind. Out of my mind, out of my mind, yeah. For you, my love. You drive me crazy, tell me what to do, what to do. I'm on my knees, yeah, I am begging you, begging you. I'll break the rules if it will get me to, yeah. På er, det är måndag idag faktiskt. Jag tänkte bara kika in här och säga att jag hade så jäkla kul i fredags. Det var verkligen en riktigt dunderkväll. Men oj, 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 blev ju en och en annan enhet. Men jag har glömt att ta upp kameran. Men det är måndag och jag ska iväg till jobbet nu, så det är tidigt och jag är trött. Och jag vill bara tacka för att ni tittar på videon. Och jag vill snälla gå in och prenumerera om ni inte gör det. Jag skulle bli en glad tjej. Och jag vill påminna om Baptist. Jag kommer skriva information i beskrivningen och länka till dem. Och jag behöver faktiskt lite torrschampo nu. Så, det var allt för denna gång. Så tack Baptist för detta samarbete. Och tack för att ni har tittat på denna video. Så vi ses snart igen. Den här gumman ska gå och åka och jobba. Boring. Men I love you. Hejdå. Glöm inte att gå in och prenumerera. Prenumerera. Okej. Okay.